Artemirisen då? In och peppra! Ja, vad sa du? Jag håller på... Containern där nere! Taket också! Taket! Och sen framför det på vägen! Och tredje också! Ja men du är ju kung! Helvete vad det sprutar in på en! Fick han på taket? Han var bakom! Han är död! Oh! Här nu är vi upp och ner, nu bara ditcha! Fy fan! Träffar jag av det här för någonting? En stolpjäv? Tunguska. Det kommer jag bara... Är det transporthelikoptern eller?